Tjenare! Ursäkta mig, jag hade någon klump i halsen där. Tjenare och hjärtligt välkommen så är vi tillbaka i alla fall. Ja, jag har plockat en framgaffel, det gjorde vi ju igår. Sen har jag faktiskt strippat framgaffeln, jag har plockat ner alla detaljer. Tagit bort däcket, jag har tagit bort gafflarna, jag har tagit bort skärmen, stötdämpare, kränkt och hjul. Försökte faktiskt blästra den där fälgen, men det var lundlöst. Det var... Nej. Där gick jag bet, om man säger så. Så att jag skippade. Jag försökte faktiskt blästra lite grann, men det gick inte så bra, kände jag. Här står det faktiskt typbeteckning. Typbeteckning TSV 1412. Söndag 1412 treväxlat. Ja, bra. Då vet vi det. Ja, jag tänkte jag skulle gå på nysnivå. Det är jag. Då nu startar vi om, som jag brukar säga till när folk nyser. Ja, men i alla fall. Jag ska plocka bort lite bröte. Här tänkte jag bort bakom här. Vi har lite gas, bromspedaler och det är massa sån här tjoflöjt. Så att jag tänkte vi ska ta bort pedaler, stötdämpare, bakhjul, bakskärm. Om jag får loss alla de här fina spårskruvarna som sitter i den här. Ja, jag kör vidare. Vad börjar vi med tycker vi? Ja, så vi lägger en liten chansning här på... Där har vi någon spårskruv. Det håller ihop skärmen här kan jag tänka mig. Och något konstigt vänster. Där är det en som har gått å. Ser jag. Jag tog bort jordkabel där förut idag. Så jag tar bort kedjeskydd, det behöver vi göra. Och kedjeskyddet är då monterat i stötdämparen. Och så sätter den i gaffeln. Ja, eller i svingen. Den kallas ju för sving och den kallas för framgaffel. Sving, gaffel. Så att jag vet inte riktigt vart jag ska börja. Jag har några kåpor också på baksidan. Jag sitter också med små plastskruv med stjärna på. De får jag inte loss. Så jag tänkte att när jag har fått rent här så kan jag arbeta den lite mer där. Men vi kan klippa bort lite ståltråd och så lossar vi där och så lossar vi där. Då kommer i och för sig den ramla ner. Det är bättre vi skippar hjult. Ja. Vi tar hjult. Vi lossar hjulet och så får vi jag vet inte hur jag ska ha den. Han väger ju en del. Han väger en hel del den här järnbilen. Jag ska se hur det ser ut under det. Att det är genomgående. Eller så tar bort gasstaget på den här sidan. Ja det gör vi. Vi tar bort gasstaget. Ja, lite beslutsångest på vart jag ska börja. Men... Vi tar bort gasstaget. Det gör vi. Den sitter ju här. Här sitter den och det är ju vanlig låsring där. Så att den går ju att bryta loss och så pelar vi bort den. Då får vi bort den här långa pinnen där. Så kan vi rycka den bromspedal. Låter som en bra idé. Den låsringen den var inte så mycket att ha. Den får vi nog ta en polygrip på tror jag. En liten stockholmare så löser vi nog det. Stod ju käften opålitligt som vanligt. Så det här ja. Så där var den borta. Enkelt som en slipsten. Gasstagen eller bromsstaget. Jag tänkte om jag lyfter lite här nu så kanske vi kan dra ut den här. Det gick ju fint. Oj då. Här hänger det någon. Oj herregud. Här har de svetsat lite kan jag säga. Det där får vi ta på bänken sen. Jag kan inte ta bort fotpinnarna än. Men vi tar bort. Nu tar vi hjult. Nu är det hjul igen som han sa. Och så bara flytta undan lite bröte här så vi kommer ut. Där har vi i alla fall. Kan det vara en 18-19 där eller så har vi hylsa på andra sidan. Vi provar. 18, 19, 17 har vi med oss. Vi tar med oss det jag tror att det är. Kan det vara nej då. 19. Oj. Hej.
Det var... Och det var det. Nu är det 17 i alla fall. På den sidan är det 17, men inte på den. Det var 19 var för litet. När vi hämtar muttersmacken kan vi klossa bort den så att säga. Och jag hade 19 där borta, så då tar vi 20 och 21 också. Testar vi med 20 så får vi se. Ja, 20 var tveksamt. Och den lossar inte kan jag säga. Den... Han har bestämt sig för att han ska vara där. Eller hade jag dåligt batteri i den? Nej. Den satt lite. Eller jag ska testa. Nej. Jag får nog hämta en 21 sexkant tror jag. Och så en krafthylsa. Så tar jag med sig lite spray också. Lite spray, det är ju susen du vet. Så det. Vissa går inte på andra sidan. Det händer ju inte så mycket när ni står här. Eller bara blir här. Så vi ser här pojken. Så vi ser här. Så vi. Sen får man med close-up här. Så då. Börjar likna något. Börjar det likna något. Så där. Så nu ställer vi här det här. Vet. Så. Så där. Här ska vi se på skruven att det blir grejer i skjorta. Sitter som... Men gud eller? Han är han. Jösses vad han sitter. Den sitter lite kan jag säga. Får nog hämta värmaren tror jag. Släppa på den lite. Det är nog lika bra. Det är nog lika bäst. Och som sagt, jag ska inte använda stötdämparen. Lagerna ska jag ändå så byta ut i. Så. Nu provar vi igen då. Det är ju rätt egentligen så det svalnar lite mellan. Men gud. Så det går så tomt. Ja, det ska det nog. Så se. Han roterar ju inte på andra sidan i alla fall. Så det är ju bra det. Eller vad händer? Vad är det som händer egentligen? Det måste det gå rätt igenom ändå eller? Ja. Alltså hämta en sken nyckel också. Nu känns det som att han går lätt men det känns som att inte muttern snurrar med. Jag vet att det är en axel som går rätt igenom. Han snurrar ju. Och det gör han på den sidan också. Bra. Har vi kommit så långt. Kan vi låsa fast den där. Nu drar jag åt lite grann. Han stannar där. Se om muttern kommer då.
Och så, usch. Han kommer ingenting. Vad är det som händer? Kan du förklara för mig? Har han gått av eller? Det var så illa att han har gått av. Det händer ingenting på den andra sidan. Det händer ingenting. Då ska jag testa och dra i den axeln ditåt så får vi se om man kommer ut. Jag tänkte om jag tar polygripen här. På den här sidan. Alltså det händer ingenting. Men det är att han kommer utåt va? Ja det är. Han kommer utåt så att det är hopp om livet. Jag hade inga 17 hylsor. Han hade tagit mutterknacken där. 17 maj. Nej, det var 17. Eller han gängade inuti. Ja, jag vet inte. Men vi vill alla ha märka det om inte annat. Ja, det är ju bara en vanlig. Vad sitter den med längst ut här då? Kan man ju undra. Det är en distanshylsa vet jag. Det är ju lås eller när man justerar kedjan. Oj. Jag ramlar isär. Jag vet inte riktigt hur jag sa. Men den här får jag ju inte loss alltså. Den andra på andra sidan. Den är ju jättekonstig. För den sitter ju. Jag får släppa på stötdamparna så kanske jag kan få svingen till att gå ifrån lite. Det här var märkligt. Mycket märkligt. Jag har aldrig varit med om. Nej. Jag hade inga nycklar till det. Hade inga nycklar till det. Men det är jättekonstigt för han sitter liksom. Hämta en 13, 14, 12. Jag testar 14 här så får vi se. Nej. Jag vet. Då var det 13 där uppe och inte 14. Eller det är 13 där nere och 14 där uppe. Ja. Det är en genomgående va? Nej, det var han inte. Hur sitter kedjeskyddet fasta? Den sitter bakom där. Jag måste se om jag kan bryta loss själva hjulet. Men jag hissar här nu så får vi se.
Det som ramlar den, det ramlar ju den som sagt. Så då. Men släpp. Så. Ligg. Här har vi. Har han fastnat i. Den roterar ju i själva navet där. Står han där eller? Nej, gjorde han inte. Kanske kan hänga den här sladden i framme bara så. Han håller sig nere. Han inte tippar upp så. Så ser vi vad som händer. Här ser ni. Det är den där hylsan där. Hur ska man få den då? Verkar som att jag får mutterspräcka den muttern. Jag får spräcka den muttern helt enkelt. Verkar så. Oj. Har ni en stänklapp i vägen där? Oj ja. Här ser ni. Det är liksom att han, om jag sätter 21 här nu. Då rör sig den där hylsan. Då rör sig den. Och för att det kanske går att knacka ut den. Eller går det, tror jag. Jag vet faktiskt inte. Det har vi faktiskt med bultarna till stötdämparen. Vi kan ta bort den andra stötdämparen och så har vi bort den med. Nej. Vart har vi hylsorna? Där har vi en 13. Blir han ännu lättare fram. Så. Sitter en banksbult där? Ja, det är nog. Men det blir mindre roligt att få bort. Om jag är så vänlig. Han blir faktiskt lite mindre rolig. Som sagt. Det blir inte så himla trevligt faktiskt att få bort det. Men här får jag nog. Jag vet inte om jag ska eller om jag ska slå på den. Det känns ju nästan som att den liksom är fastnupen i lagret som är i. Ja. Dags att ta das sving. När det svingar rock'n'roll. Det var 19 där. Hade jag 19 hylsa här eller? 20 har jag. Eller en glappa. Jag ser om jag har 19 också. Det är bra. Här har vi en 19 sexkant.
Den satt lite den upp kan jag säga. Kanske vi kan få ta i lite då. Om man vill bara stå kvar på. Ja. Tvingade. Jag gör så. Den går tomt den då. Så. Kanske vi kan tippa upp den igen. Då tar vi mutterknacken. Och så testar vi att dra. Ta en hylsa från andra hållet och så kan vi få så axeln börjar snurra. Det vill han inte. Nej gud! Oh. Så, stå still. Kan jag ställa han där? Ja, det gick. Men gud! Jag är ju helt stum. Det är väl de här pressade bussningarna i där. Så jag tror det blir till att värma på den. Han sitter lite. Vi får hämta ett rör. Får lite hävkraft på. Åh, det hörde vi att det knakar in lite. Värmer jag lite på baksidan här också. Jag värmer ju så att jag kan få lite hetta på bulten. Så. Sen får vi se om han vill släppa det. Det är en helt annan sak. Jag tror inte det. Vi provar så vi ser. Ja, kör vi pojkar. Och töser. Men gud. Den har alltså bestämt sig för att han ska sitta där. Jag testar att dra från det här hållet då. Han kom lite där. Jag kände att det gjorde ett litet juckande. Alltså att det blev lite sån här tick. Han gjorde lite, gjorde det. Men inte mycket.
Jodå, han är på gång, men han är väldigt hög. Synd att jag inte kan hålla emot bättre. Det är ju en rejäl... Jag vill inte förstöra bulten, för det är bara onödigt. Åh! Jag smallde till in i alla fall. Den sitter lite, eller sprack hylsa? Nej, den sprack inte. Då så. Då kämpar vi vidare. Men gud. Det var en jobbig en. Åh! Det hände något. Hoppa bara hylsan hål, gick han av? Nej, han gick inte av i alla fall. Han hoppade av. Det small till bra där. Small till väldigt bra. Men gud vad han sitter. Kanske skulle värma lite under och... Får ni ursäkta mig att jag går förbi er ibland, men... Jag får värma bland all gegg här under. Hade jag något jag kan skrapa rent med där. Den satt lite. Det var rejäl bult jag inte ville lossa. Här under. Här är ju själva svingröret eller som går här. Jag tänkte att jag skrapa rent från den mygg så jag kommer åt så att den blir lite varm inuti också. Ja, man får nog ställa den där. På bultens topp. Ja. Det blir bra där. Han får bli varm riktigt där nu så. Går aldrig som man har tänkt sig, men skammen den som ger sig. Jag tänkte, får jag bort den då får jag den gaffeln. Då kan jag ju kolla på det här lagret som heter drevet där. Skulle nu gummibussningar och sånt där, men då skaffar jag ju nya naturligtvis. Men bulten är jag rädd om. Det blir nog skapligt varm den här bulten nu. Så att det är liksom värmer igenom lite så. Man skulle ha haft en induktionsvärmare, då hade man kunnat lagt den där. Och då hade den blivit glödig hela bulten. Ja, 1925 gris är det blir. För att hoppas att det blir det då. Ja, det är bara att vänta. Det är det hjulet i alla fall, det fick vi bort. Sen har vi plockat bort låset. Fick jag borra bort. Sen har jag kollat så hastighetsmätaren funkar. Och den funkar. Sen har jag även plockat bort skärmen. Gafflarna. Däcket. Den ska jag blästra och den ska jag blästra. Sen gjorde jag även ett nytt
nytt stag där. För den var av. Så den ska vi blästra. Sen har jag även lagt på lite grundfärg på den. Jag var ute och blästrade den och så grundade den. Sen så jag ta bort armen. Den ska jag ju måla en annan färg sen. Nej, nu får du inte längre din... Så, nu ska vi se. Nu är det nog varmt där. Vi testar och släpper. Vi testar och sätter den här. För jag får mest kraft här. Känner jag. Inte så bra som jag vill ha. Den bara fjädrar du. Nu får han svalna lite och sen lägger vi på lite spray så får vi se om det kanske kryper in lite där. Jag hoppas att det gör det. Det är liksom krypsmörjning, hoppas. Det är ju märkligt det här. Att den kan sitta så. Jag vill liksom inte slå på axeln heller. Då kommer jag ju stuka i gängen så det bara skriker om det. Men det vill jag inte göra. Jag har fått svalna några sekunder där. Tar vi lite då. Men gud! Han vill inte släppa. Han vill inte släppa alltså. Hur ska jag få loss den då? Då går det att... Det här går ju. Så det är ju alltså inuti han har fastnat då. Han är ju rätt så... Den är ju inte... Han är ju lite glapp i svingen. Eller inte så lite heller. Men det är... Jag ska testa och så ta hammaren och så, eller gärda och så slå till där. Så kanske man får till att han får en liten kyss. Kanske lirkar till ett lite. 1, 2, 3. En gång till. Så. Tänker ni, ja vad dumt det är att du slår in den. Nej, men jag tänkte på att jag kanske får den till att rucka sig lite. Sen om det är framåt och bakåt eller åt sidan det. Får vi se. Nej, gud. Nej, han sitter. Jag vet inte hur jag ska få bort den. Jag vet faktiskt inte hur jag ska få bort den. Tänk om man hade haft en induktionsvärmare. Ja. Jag har väl haft det i flera år nu. Det är så satans dyra bara. Ja. Så är det. Man tar vad man har. Men jag får väl... Jag får fortsätta kriga med den där så får vi se om jag får loss det. Det är ju liksom hela... Han sitter i här tror jag. Han sitter liksom fast igenom här. För han glappar ju där och glappar på den sidan. Det gör han ju. Så här är han ju så gott som loss. En väldigt rostig där också känner jag. Ser jag. Ja. Jag får nog lägga ner moppen tror jag. Men jag får skära av fotpinnarna. Den ska jag skära av där. Och så skär jag av den på andra sidan. Och så får jag skära bort det här också. För de har... Ja, ni ser ju själva. Det är ju svetsat precis överallt här. Här är det svetsat här och svetsat hela vägen här. Så där ska jag bort alltihopa. Så jag får tag i de här originalhålen som pedalen ska sitta i. Eller själva stötpinnarna då. Men den där han sitter.
Den sitter, kan jag lova. Ja. Ja, så är det. Ja. Jag som trodde att det skulle bli en nedmonteringsfilm på hela alltihopa, men så blev det inte nu då. Så jag får väl försöka igen. Jag får ta i och hålla på lirka och värma till slut, så får jag ut bulten. Jag vill inte slå på den från den andra sidan. I sådana fall kan jag ju sätta dit muttern, men jag kan ju svetsa på den. Nej, det kan jag inte heller göra. Ja, det är tråkigt. Det är ju liksom där inne. Det är det här möget som så. Och det där staget där, det hör ju till avgasrört vad jag förstår. Det. Ja, så är det. Jag får runda av här nu. Eftersom jag trodde att det skulle bli liksom hela alltihopa, men det blir inte så. Sen har vi de här lagren här. Satt ju i framhjulet. Men de finns faktiskt på Biltema. 37 12 12. 37 12 12. Alltså 37 mm så, 12 så och så 12 i hålet. Smart. De fanns på Biltema att köpa. Köper jag 2 nya naturligtvis. Ja. Han får kyla ner sig, så får jag testa och försöka ta i lite te. Så får ni ha en underbar och trevlig helg. Så slita vidare. Adjö mina vänner. Lossa nu då.